Okej, så ska vi försöka spana i någonting som handlar om vad vi allihopa behöver lära oss eller vad vi behöver göra mer av. Då tror jag det handlar framförallt om det som står längst till höger på den här bilden. Vad sätter vi för system i plats? Vad tar vi och skapar för någonting som gör det möjligt att dela och engagera flera än den innersta kretsen av de som håller på med det som vi håller på med? Det tror jag är det allra viktigaste i allting. Det finns en massa teknik. Jag gillar teknik liksom så här, och jag kan tillräckligt lite om det för att kunna hitta på massa med spännande saker som man kan göra med teknik. Och låt oss tänka på först och främst det som vi har lyssnat på när det handlar om att dela och engagera andra. Det är det som har hänt hos de exempel som vi har haft här hittills. Det är det som det handlar om. Hur publicerar man och distribuerar man geografisk information så att flera kan engagera sig i det? Hur gör vi det enklare? Och för att och guida oss i det så har vi Håkan Nordlund som är våran Chief Technology Officer och partneransvarig på SC Sverige. Och han har massor med människor som ska hjälpa honom också. Så Håkan, varsågod. Tack, ja, jag heter alltså Håkan Nordlund och är teknisk chef på ESRI. Och jag har fått den hedersamma uppgiften att prata lite grann om tekniken på en konferens som är helt fokuserad på vad vi egentligen använder tekniken till. Men det är faktiskt så, det vi ska försöka visa det är lite grann vad det här går ut på. Att tekniken utvecklas idag på ett sätt som gör att allting blir mycket enklare. Det blir mycket enklare att använda produkter och att snabbt komma till resultat, det vill säga det vi vill åstadkomma. Det som vi har sett ganska goda exempel på nu här tidigare idag. ArcGIS-plattformen brukar vi sammanfatta med den här typen av bild. Det vill säga ArcGIS-plattformen är byggd för samverkan. Det vill säga en plattform som består av flera oberoende... oj, nu tryckte jag på någon knapp. Flera oberoende delar som var för sig kan, som är rätt så avancerade, rätt så omfattande, men ändå alltid kan samverka. Det vill säga att vi har våra desktop-system där vi producerar våra kartor. Vi har våra mobila system där vi är ute i fält och samlar in information. Vi har våra olika typer av webbapplikationer. Och alla de här kan jobba mot gemensamma data eller tjänster och innehåll på nätet. Men det som verkligen får den här plattformen att lyfta, det är det som sitter i mitten. Det vill säga det som är fokuserat på samverkan eller det vi skulle kunna kalla för ett CMS-system. Alltså ett content management-system eller som ett SharePoint för GIS-data och GIS-information. Det är där vi lagrar alla våra kartor, alla våra applikationer, alla våra karttjänster. Det är där vi hanterar våra användare, där vi hanterar våra rättigheter och alla olika typer av resurser. För det är det som krävs för att vi ska kunna mötas i en och samma punkt och verkligen dela information emellan oss. Det ska alltså vara väldigt enkelt att i en desktop-applikation publicera en karta, ta ut den i fält, samla in information och lagra informationen i samma system. Det är vad alltihopa det här går ut på. Och det här implementeras i produktform egentligen i två olika skepnader. Så ändå kan man abonnera på den här samverkansplattformen eller så installerar man den lokalt, det vill säga helt innanför brandväggen. Eller så gör man lite grann av båda. Det vill säga det som verkligen är privat och det som jag verkligen vill skydda, det ligger bakom brandväggen. Men det som jag vill publicera ut, det kan jag lägga ut på nätet. Eller så kan jag konsumera tjänster i mitt privata nät som egentligen ligger ute på nätet. Så det går att samverka på ett väldigt bra sätt. Pratar vi lite grann om den här online-delen så är det en del som utvecklas i väldigt, väldigt snabb takt. Sen vi träffades här förra året, lite mindre än ett år sen vi träffades senast, så har det kommit ut 5 releaser av den här produkten på online. Så den utvecklas ständigt. Och det finns idag, om vi pratar om data och tjänster, så finns det lite mer än 100 terabyte information som man kan abonnera på i den här sajten. Vilket är ganska, ganska omfattande. Den kanske mest framträdande nyheten som jag gillar, det är det här som kallas för Marketplace. Som egentligen är ett skyltfönster som ligger online. Där man kan, om man bygger en applikation, så
så kan man registrera sin applikation där och tillhandahålla den till andra användare. Det kan man också göra med data eller andra tjänster. Och vi jobbar just nu med tillsammans med Metria för att få ut hela Metria Maps kartserie som en del i Marketplace. Det vill säga att man har tillgång till den här ArcGIS-plattformen så kommer man att kunna abonnera väldigt, väldigt enkelt på Metria Maps. Och det har de med sig här. Jag tror att de är i utställningen idag och faktiskt visar det här. Jag tycker det är jättekul. Tittar vi lite grann på det här med det lokala då. Server och det som vi kallar för portal. Så är väl kanske den mest framträdande nyheten eller den största utvecklingen. Det är att man kan se att server utvecklas tillsammans med portal. Portal var ju från början egentligen ett tillägg till ArcGIS server som man kunde skaffa en licens på. Nu ingår portal i ArcGIS server, eller man kan egentligen säga att de här produkterna smälter ihop. Det vill säga portal blir egentligen det nya användargränssnittet på ArcGIS server. Så att köra ArcGIS server i framtiden kommer att se ut precis som när man kör ArcGIS online. Så man kan alltså helt sömlöst gå mellan lokala resurser och resurser som ligger ute på nätet. Det jag tycker är helt fantastiskt. Det har varit en lång resa för den här produkten ArcGIS server. Tittar vi på desktop så händer det ju naturligtvis även jättemycket där. ArcMap utvecklas ju konstant. Det kommer hela tiden i varje release så kommer det nya förbättringar. Och vi står ju inför en release eller en utgåva av en ny release, 10.3, lite senare här i år. Men det kanske mest dramatiska som händer på desktop-sidan det är att vi kommer med en helt ny applikation. Den som kallas för ArcGIS Pro. Som är en helt ny applikation som är med ett helt nytt modernt gränssnitt, ett intuitivt gränssnitt, det vill säga där man har alla verktyg när man behöver dem. Vi har, den är väldigt, väldigt snabb, den är 64 bitars, den har stöd för multipla layouter, den är projektorienterad, det låter lite grann som ArcView.